24, 42. Gina säger att värdet på log 400 måste vara större än 2 men mindre än 3. Har hon rätt? Besvara frågan utan att använda räknare och motivera ditt svar. Jo, definitionen först. Vi har 10 upphöjt till x är lika med y. Är lika med endast om och endast om x är lika med log av y. Så om vi har 400 emellan 10 upphöjt till 2 som är 200, som är 100, det vill säga x eller 2 är log av 100. Och det nästa nu är 10 upphöjt till 3, det vill säga 1000. Om endast om 3 är log av 1000. Och ni ser att log av 400 är mellan log av 100 och log av 1000. Det vill säga dvs. Log av 400 är större än 2 men mindre än 3. Det har hon rätt.